Då börjar vi med att fästa bindtråden lite snabbt. Vad är det för fluga du ska binda, Magnus? En klassisk ömmebörste med en liten twist av UV. Så det är egentligen en UV-ömmebörste. Som har funkat väldigt bra på Öland i många år. En av de här flugorna som de använder mest där. Efter bindtråden är fast så tre stycken strån Crystal Flash i färgen Pearl. Säkra med två varv och sen viker jag bak. Den så vet man att man har dem med sig hela vägen. Kan man klippa dem redan nu om man vill. Sen för att få lite mer volym på flugan bak så brukar jag faktiskt lägga en liten dubbingögla. Eller dubbingkula. Innan jag fäster in hacklet. Så. Hacklet är ju då fasan, guldfasan, vingfjädrar. Som man binder in i toppen. Man tar bort. Håller undan den biten. Plocka undan den lite grann. Dubblera fjädern. Och lite nätt på handen så man inte drar av den i och med att den är inbunden i spetsen. Brukar vara smidigare och hoppa över hackeltången på den här. Då har jag då tagit bort de fluffiga delarna av den så det bara är de bitarna som jag vill använda. Då gick jag bort fyra och går tillbaka fyra. Låser fast den. Sen för att få en lite hållbarare fluga så brukar jag gå över med bindtråden faktiskt en bit upp på själva hacklet, det är rätt ömtåligt det här hacklet. Och här ser man effekten ute dubbingkulan nu att fjädern istället för att falla ihop så sticker den ut lite. En kopparribb krävs och då har vi lite koppartråd. Vad brukar du använda för tjocklek där? Den här vet jag faktiskt inte vad det är för tjocklek, men den är ganska tjock och den är inköpt faktiskt på Panduro. Ja. Går att hitta lite små grejer på andra ställen än fiskebutiker. Faktiskt. Men det är inte mycket som är användbart på saltvattensflugor, men just den här har funkat. Den är lite orange. Och i och med att ölänningarna gillade den som den var så fick den hänga med. Mm. Men den här dubbingen du har nu, vad är det för? Just det, dubbingen är ju en mix utav tre stycken ice-dubb. Jag vet inte om de syns. Men det är rust, brown och tan. Och det är lika delar utav alla tre. Den här flugan har visat sig fungera bäst när det är lite mulet eller skymning, gryning. Är det klart vatten och sol så är faktiskt originalet med naturdubbing i lite rustfärger bättre än denna. Men den här är fantastiskt bra när den är lite sämre ljusförhållanden. Eller kanske när det är grumsigt i vattnet. Ja, grumsigt i vattnet också, helt klart. Räcker nog så. Sen
tycker jag den här flugan fiskar bäst när man har fått ett par fiskar på den, så att det är lika bra att fixa till rufset med en gång. Och en vanlig dubbingborste eller en sån här vapenrengörare. Lägger bara ett par varv. Tre blev det denna. Ungefär mitt på. Mellan skatten och krokögat försöker jag lägga in den mittersta hacklet. Rufsigt ska det vara. Gör väl likadant där, tar den i spetsen. Behöver inte gå ändan ut för det är den riktigt tunn. Så när jag har valt att gå fram med kopparribben hela, inte hela vägen i slutet, för jag tycker det är lite svårt, den här hacklet i mitten brukar vara i vägen. Så därför så får den hänga med och vara lite i vägen där istället då. Brukar räcka till 2-3 varv. Nu är detta en storlek 6 krok. Till partridge. Även här då, så går jag tillbaka över fjädern. För att den ska bli lite mer hållbar. Ta lite mer dubbing. Den här brukar jag göra en viktad och en oviktad variant. Och för att sära på dem i asken sen så brukar jag använda röd bindtråd till den som jag har vikt på. Ett lätt litet system för att visa hur sig själv när man står ute i vattnet, vilken fluga det är som är i asken. Lägger rätt tätt emot fjädern så att det säkrar upp lite där också. I och med att vi borstar den här så är det inte jättepetigt med dubbingen. Det blir lite lite. Posta ut. Istället för att klippa koppartråd så vickar man av den. Och dags för sista hacklet. Skada på den här sidan. Och då brukar jag klippa bort det redan från början här. Så det blir som ett litet vel, en liten kon kvar. Så fäster bindtråden bra på den biten. Samma procedur.
bit över hacklet. Gillar faktiskt lite större huvuden på den här flugan. Lite med färgkodningen då, om den är viktad eller inte, så är det lättare att se. Säkrar vi upp den med ett par tre finishknutar. Sen kan man då välja att lacka eller vad man nu gör när man avslutar huvudet. Alltså. Jag brukar faktiskt sällan lacka om det. Bara om jag har någon som verkligen vill ha det lackat. Så. Spretig och god. Hummerbusten variant med UV.